Sådär, tjingelångan och välkomna till kanske en av de mest efterfrågade videosarna. Vi ska göra en hel bil med alla produkter i den här faktiskt, så det kommer bli skitkul. Vi har ju Mangan som jobbar hos oss, hans Honda CR-V som han inte har tvättat på 1,5 år, så det här kommer verkligen vara någonting att bita i. Det som är lite roligt med den här, det sitter ju en K24 den, ni vet vi älskar Honda K-motorerna. Men själva bilen i sig är väl inte jättespännande, så att ni kommer få följa med när vi kör allt från grunden, det vill säga vi kör alla avfettningar, fällrengöring, shampoo, refract, vi kommer putsa rutor, plasten, allting. Så att egentligen är det inte så mycket mer som jag ska stå och babbla om här innan, utan vi drar igång direkt nu i början med att sätta igång med fälgarna. Vi börjar alltid med fälgar, och det tycker jag ni ska ha i er tvättrutin, att liksom tänk på att börja med de ställena där det är som smutsigast, och liksom för fälgar och sånt, tänk om ni har tvättat hela bilen och så avslutar ni med fälgar. Det kommer ju stänka upp massa skit och sånt där på bilen. Så att försök att liksom börja med de smutsigaste ställena först, eller vad man kan säga. Så att vi kommer att börja med hela fälgarna. Det vi kommer behöva då är ju självklart reliven, alltså våran fällrengöring. Som även löser, den är ju liksom primärt för att lösa flygrost och lite tuffare grejer så. Sen så kör vi även Dissolve som är kallavfettning. Den löser ju petroleumbaserad smuts, alltså asfaltstänk, bitumen och sånt här. Och sen så även Extracten som löser all organisk smuts. Så att det blir en riktig jävla röka-kombo med att dra på allting. Så vi kommer börja med att köra Dissolve, sen så kör vi på reliven och sen Extracten ovanpå. Nu är det här väldigt smutsiga fälgar, så vi kommer köra med pensel och även borste. Det kan vara så att om det är så här ingrott att man kanske behöver köra dubbla vänder. Så att vi kommer dra på det, låta det ligga en stund. Vi blandar också även i såna här pumpflaskor, i och med att vi ska göra hela bilen, så går det så jäkla mycket fortare. Så att reliven kör vi i flaska, resten blandar vi. Och så drar vi på det och sen så bara matar vi på. Det här är ganska självspelande, så att ni kommer få se nu i kommande klipp när vi jobbar på fälgarna, och förhoppningsvis så blir de ju fantastiska. Så att först ut, fälgar. Då har vi ju duschat på allt kem, låtit det dra en ganska bra stund faktiskt. Självklart, ni vet ju hur det är med kem och lite vad det är för fälgar och sånt där. Hade det här varit ett par svinsmutta kolfiberfälgar eller något godaste gå bort-fälgen, då hade man ju kanske inte börjat med att börja gå på med en borste. Då kanske man hade spolat av för att sen analysera om man behöver gå på ännu hårdare. Men i och med att det här är en ganska skruttig bil så, no offense Mangan, men den har ju inte tvättats på länge, så vi går på det tunga gardet på en gång. Och som ni ser, Jonte kör med våra detailing brushes, de här som säljs i 3-pack, så lite olika storlekar. Och de är kemresistenta och så. Och egentligen så är det bara att börja pensla på fälgen och liksom få av allting som sitter här i då. Sen är det ju så här såklart, vi har ju inte syrabaserade saker och så. Ibland stöter man på en fälg där man typ behöver syra, och då får man vända sig till någon annan och köpa sådana grejer. Men vi vill ju ha så snälla och liksom lättanvända prylar som möjligt. Så att, vår reliv brukar räcka, framförallt i kombination med Dissolven och Extracten som löser upp allting. Så att ja, det är väl egentligen bara pensla på, sen kör man med borsten. Nu är det väldigt ganska små fälgar så det är svårt att komma åt. Men, så vi kör penslar, verkligen se till att vi får av på däcket och allting sånt också. Och sen så kommer vi bara spola av allting. Vi har ju såklart också som ni sett kört upp kem upp i hjulhusen för att liksom få lösa lite grejer där. Så att ja, jag och Jonte tar och kör ordning alla fälgarna på bilen och spolar av, och sen så ja, kommer det väl se fantastiskt ut efter.
Då är fälgarna klara och som ni såg superenkelt. Och som jag alltid tjatar om, tänk till lite innan vad det är för någon typ av fälg ni ska angripa. Nu blir det ju lacken vi ska gå på dem med själva kemet och det blir precis samma procedur egentligen. Så att vi börjar med dissolven, alltså kallafettningen, sen kör vi extrakten och även relieven i samma vända. Nu är det ju lite så här beroende på vad ni har för bil, jag är helt med på, man kan köra först kallafettning, spola rent, sen kör man flygrostlösaren, alltså det vill säga relieve för att få bort allt småskit som sitter i lacken, spola av och sen på med extract. Men jag tycker att alla de här tre jobbar ruggigt bra tillsammans och det brukar oftast räcka med det. Så att det blir alltså dissolven, relieven ovanpå dissolven och sen så blir det extract ovanpå det. Totalt kanske vi låter det här dra 10-15 minuter. Tänk på att är det kallt ute, då kan det behöva ligga upp mot 20-25 minuter. Är det lite varmare, så länge det inte torkar in. Och vid behov så kan man behöva göra om det är riktigt stora, tjocka såna här asfaltsprickar och sådana prylar. Men nu drar vi på kemet, låter det dra, sen blir det spola av och nästa steg efter det blir ju såklart schamponeringen. Självklart så kör vi ju även kem i hela dörrgångarna nu. När det är så här, liksom, nu är den ju verkligen smutsig, då kör vi kör dissolve, extract och relieven här i dörrgångarna också. Och då är det ju viktigt med dissolven då, som är en kallafettning som löser alltså fetter och såna här grejer, att man ser till att smörja upp lite gångjärn och såna här grejer också. Men så vi duschar på och låter det dra precis lika länge som på utsidan, även i dörrgångarna för att sen kunna spola av det rent. Vi kör längs med dörrar och allting sånt också. Då har vi ju kemat hela bilen, låtit det dra ungefär en kvart. Så nu ska vi börja spola av bilen. Och då är det som så att man börjar alltid med att spola nerifrån och upp. Teorin bakom det är att smutsen då inte ska fastna enklare och sånt där. I ärlighetens namn, ja, gör det så stor skillnad då, välj själva. Men vi kör alltid, det är liksom som allt med bilvård, det gör samma sak hela tiden så att man vet om att man inte missar någonting. Men så nu är det bara spola nerifrån och upp. Ordentligt och gör det jäkligt noggrant för det kommer ni bli gladare av sen för ni får bort stenar och små grejer och sånt där som kan fastna sen i tvätthandsken. Så att ja, spola och sen så blir det nästa steg att vi ska tvätta bilen då med shampoo. Då är det time för schampomomentet. Vi har valt Purify S, det är vår storsäljare och fantastiskt schampo som ni vet lämnar en helt grym glans efteråt. Vi kommer också köra lite med foam gun, det är Purify S i foam gunnen. Det finns ju en ren video för det, jag länkar den här under så får ni kolla hur man ska blanda och sådär. Men jag tycker det är ganska nice att foama ut Purify S först så att man får det över hela bilen. Det här är ju om man har möjlighet såklart. Och sen så kör vi lite i hinken som vanligt, fluffar upp det. Och sen kommer jag och Jonte köra med tvätthandske. Det går ju såklart bra med en svamp eller om man kör mikrofiberdukar. Men tänk bara på att dra raka drag som jag alltid tjatar om så ni minimerar risken om det är någonting som kommer in. Så att vi kommer foama ut det här och sen så schamponerar vi hela bilen. Så ja, vi kör vidare. Nu när vi har foamat bilen så ligger ju schampot på, det är ju fantastiskt, får man bra lubricerande yta. Nu är det viktigt att ni börjar uppifrån och ner, nu är vi flera stycken som gör det här. Men börja uppifrån och ner, raka drag så ni inte får de här liksom tvättsolarna sen när solen träffar lacken sen när den är torr. Så det är mycket liksom trevligare om ni har dragit raka drag så är det mindre risk att man ser sådana grejer. Och som sagt, börja uppifrån och gå ner.
ni vet att jag har ju tjatat om i flera videos när jag visar när man tvättar annars, så jag går aldrig längre än ner till den här kanten som oftast är. Har man en bil som inte har en kant, lite modernare, så absolut får man vara lite finkänslig. Men dra ner till kanten och sen så liksom tar ni det sista vändan sen. Sen vet ni också att jag brukar tjata om tvåhinksmetoden. Och det är också precis som allt annat innan. Är det här en Ferrari eller något annat, eller liksom det är er lilla drömbil så annars, då kör tvåhinksmetoden då. Det är alltid nice, man liksom minimerar risken att få något problem och sånt där. Men i och med att vi vet grundskicket på den här så är det liksom en hink räcker gott och väl, i och med att vi har ju liksom schemat den ordentligt innan. Och jag tror att de flesta av er där ute kommer köra en hink ändå. Men ja, Purify S, nu schamponerar vi hela bilen och sen är det inte så mycket mer att vi ska spola av den och så blir nästa steg då att vi ska torka bilen. Och medan Mangan och Jonte håller på att schamponera bilen då, så ska jag ta tag i fälgarna. Vi har ju redan gjort grovgörat och det brukar oftast räcka så här. Men jag gillar att, självklart, ni måste separera hinken för era fälggrejer. Den ska absolut vara en egen hink. Men jag brukar köra lite så här vanliga mikrofiberdukar bara. Det kan man ju köra någon billig variant, det behöver inte vara någon specialgrej. Men jag kör våra vanliga standardduk. Så jag tycker det är skitnice att kunna liksom, för att verkligen kunna komma åt och in bakom i fälgen där det är svårt att komma åt med penslar och såna här prylar. Så att liksom köra med en mikrofiberduk brukar funka skitbra. Det är jävligt skonsamt, det är lätt att komma åt och ja, det är inte så mycket svårare än så. Så att jag kör alla fälgarna och så får de fortsätta schamponera och sen blir det bara att vi spolar av dem. Och sen vet ni ju med vattnet som är kvar i hinken, det är ju fan dyra droppar här i. Jag har ju som lite så här dille, jag brukar avsluta med att det vattnet som är kvar i vanliga schampohinken, det avslutar jag med att bara typ kasta lite lätt på fälgarna. Det brukar räcka till typ, det brukar ju vara en liten skvätt kvar och det räcker till liksom alla 4 fälgarna. Gör säkert ingen skillnad, men det känns nice om inga droppar går till spillo. Då har vi kommit till momentet där det egentligen är dags att börja torka bilen då. Men ni vet ju att vi har Refracten som är helt amazing som wet coat. Och jag vet att det är många av er där ute som kanske inte riktigt har koll på vad wet coat är. Vi har gjort lite filmer och såna här grejer. Vi har här, det här är våran Refracten keramisk quick coat kallar jag det. Den fungerar lika bra på blöt eller torr bil. Vi har en variant som är med utspädd med vatten och det vet ni att den kommer ju skikta sig. Så det är bara viktigt att man skakar den innan. Sen är det 1-10 och sen har vi den även som i ren form också då. Så vi tänkte visa på bilen här nu då hur det fungerar och hur jäkla nice det är. För att som ni ser, det är ju typ nolla i avrinning här. Så antingen så, jag ska visa både med den utspädda och den vanliga. Och ni kommer inte märka någon jätteskillnad. Kör den i ren så kommer den hålla bättre och produkten är absolut bäst att läggas på en helt torr bil. Men vi duschar på lite. Jag kan börja med den som är 1-10 då. Bara skaka den ordentligt innan och sen är det bara börja duscha på. Sen behöver man inte ta någon så här helt magnifika mängder, men se till att man verkligen täcker de ytorna som ska duschas av liksom. Tar vi så vi inte missar någonting här. Och som sagt, det här är utspädd 1-10. Så bara duscha. Och då börjar man liksom uppifrån och ner då. Ja, som ni ser så blir det ju grym avrinning på en gång. Det är viktigt dock att ni måste liksom torka bilen efter, för att det finns en risk att det kan bli lite flammigt om det bara torkar in så här. Så att torkar ni bara bilen efter så blir det amazing. Och som sagt, det där var 1-10. Nu kommer vi köra den i koncentrat resten av delen fram här och det kommer att hålla lite bättre, men det är ganska mycket waste av produkt för det går ju åt rätt mycket. Så att börja alltid med att späda ut den. Och sen också om ni har en högtryck med, lite beroende på vad det är för högtryck, försök att skjuta i en sned vinkel hela tiden. I och med att den är lite gelish i formen
så kommer det vara enklare att få av den istället för att bara skjuta helt rakt. Men här kör vi den då helt i rent format. Det här är ju liksom en svart bil, så det här är ju ganska svårt att få till med många produkter, men i och med att refraktorn är så jäkla enkel att använda så ja. Och här ser ni ju ganska tydligt det här som jag tjatar om, att den blir lite gällish. Här har vi spolat av den och här är den ju kvar. Och som ni ser, det blir ju som en typ lite tvålig liksom, film. Så därför är det viktigt att ni spolar av den ordentligt och sen så torkar ni. Så kommer det inte bli några problem. Men låter ni det här, ser ni smeten, torka in i solen. Självklart, då blir det ju lite flammigt. Men ser ni bara till att skölja av det ordentligt så kommer det bli alla tummar upp. Då har vi kört refraktorn som wet coat den här gången då, och det är ju lite som, kanske lite så de flesta använder den, men återigen, jag tycker den är grymmast på torr bil. Här var ju lite för att vi ville visa, en svart bil är det jävligt nice att se skillnaden också. Nu är det time att torka av bilen, och här står jag med Apex Plus, och den vet ni ju att jag alltid tjatar om, tycker jag är grym att använda som torkstöd. Nu blir det ju kanske lite kaka på kaka egentligen då när man har kört refraktorn som wet coat, men ändå lite nice att bara dra något dusch i duken. För då hjälper man liksom till om det skulle vara så att det ligger något litet tjockare lager av refrakt kvar eller någonting så. Ni får lite lubricerande yta och ja, det är ju bara att börja torka. Så att ja, glöm inte att ni annars alltid ska köra Apex Plus som torkstöd. Det hjälper ytan att bli mycket crispare och fräschare. Så att ja, det är inte så mycket mer än så. Vi torkar bilen och sen är vi nästan klara på utsidan. Då är vi klara med allt kem på utsidan och resultatet är ju i alla fall 100% trevligare, men alltså bilen är ju superrepig, det kan man ju inte göra någonting åt, det måste vi polera bort såklart. Nu är det ju mer för att vi ska visa alla produkterna och sådär, men nu är det ju alla små detaljer kvar. Vi ska hålla på och fixa lite med rutorna, vi ska göra plastgrejerna på utsidan, lite däcklans och allt sådär. Så att nu backar vi in den in till oss och så gör vi det sista. Då är det dags för rutorna då, och under tiden så kommer Mangan och Jonte börja städa ur bilen, börja dammsuga och lite sådär. Här står jag med två olika dukar. Jag kör vanliga Vision då, den utan avrinning. Det finns ju Vision Plus som är med lite lätt avrinning också. Två olika dukar, glasduken som är liksom, kommer in lite mer på djupet, och sen så kommer jag eftertorka med allround-duken. Och det är ju verkligen inte svårare än bara lite dusch i duken, torka, vara lite noggrann och sen torka rent. Det finns ju produktvideos som är specifika för varje produkt. Jag går in mycket nördigare på alla moment. Hela den här videon går ju ut på att vi bara ska visa hur man kan ta en skitbil till att göra en jävligt fräsch på typ 1-1,5 timme. Så att jag drar igång.
Då är vi äntligen klara. Och ja, som ni har sett så är det ju här, det är ju skitenkelt. Vi har ju använt egentligen hela utbudet som vi har med allt från avfettningar, schampon, refrakten. Vi smög ju även in lite Apex Plus, vi har gjort insidan med APC. Vi har använt alla varianter på dukar, penslar, allting sådär. Vad kan ha tagit? Kanske 2 timmar någonting sådär. En riktigt ordentlig grovtvätt på bilen. Och ja, resultatet talar ju för sig själv. Den ser ju superfräsch ut. Repor och såna här grejer kan vi inte göra någonting åt. Bucklor och andra grejer. Då måste man ju fram med polermaskin och lite andra verktyg. Men som ni märker så är det ju verkligen super enkelt att få till bilen riktigt bra hemma. Och ja, hoppas ni tyckte det var kul. Ge en tumme upp, glöm inte att kommentera, dela alla såna här grejer. Och så får ni trycka på prenumerera-knappen också så att ni inte missar nästa video. Men ja, det här var bara en liten, dock inte så enkel video, men en video där vi rengör hela bilen med hela sortimentet. Så att, hoppas ni tyckte det var kul, så ses vi till nästa gång då, så tjaba!